Du har kanske hört att man ska ha en krislåda hemma. Den här väskan, den är min krislåda. Där jag har saker och ting som jag ska visa under programmet som du kan ha också hemma för att på ett gott sätt kunna möta en samhällskris och dina grundbehov av mat och vatten, värme och sömn och information. Jag heter Jonas Alfon och i denna serie går jag igenom olika sätt på vilka vi behöver vara förberedda när och om en kris eller ett krig kommer. Hemmet är den viktigaste trygghetspunkten att utgå ifrån när det gäller krishantering och beredskap. Orsaken är att i hemmet känner vi oss vanligtvis trygga. Vi vet hur saker och ting fungerar. Och vi kan med en del enkla medel skapa en grundläggande krisberedskap som hjälper oss och som tar udden av de värsta konsekvenserna om en kris inträffar. Ett bra sätt är att ha en så kallad krislåda. I min krislåda så lägger jag saker som hör ihop med de grundbehov som varje människa har, men som blir kännbara när det vi vanligtvis förväntar oss inte fungerar, som elektricitet exempelvis eller vatten ur kranen. Det finns sådant som handlar om mat och om sömn, om information, om värme och tillagning av mat, belysning och vatten och hygien. Utöver det här så har jag också ett matförråd som vi ska kika på lite längre fram. Det första jag har i min krislåda, det är att kunna ta hand om vattenbehoven jag har. Därför så har jag en tom flaska som jag kan fylla på när jag vet att det börjar närma sig. Och jag har vattenreningstabletter utifall att det är så att jag kommer över vatten som jag inte riktigt vet hur friskt och bra det är att dricka. De här vattenpillerna är lätta att få tag på och beställa hem. Och då lägger man ett sådant piller i en liter vatten så blir vattnet rent. Jag har också ett vattenreningsfilter i min väska som jag kan suga upp vatten ifrån platser där man inte vet hur hälsosamt det är och sen så dricka. Och det här rymmer och rensar väldigt mycket. Och med de här tre enkla sakerna, en tillgänglig tom flaska alltid i krislådan, vattentabletter och ett annat vattenfilter, så vet jag att jag med stor sannolikhet kommer kunna få tag på det vattnet som jag behöver för mig och min familj om det inte fungerar som jag är van vid med vatten ur kranen. Det andra grundbehovet vi har, det är ju behovet av mat. Och då behöver man kunna tillaga maten om en spis inte fungerar. Och i min krislåda så har jag tre olika saker för att kunna tillaga maten. Det ena är ett klassiskt spritkök. Och har jag då också naturligt bränsle till det så att jag kan använda spritköket, och jag har flera flaskor så att det går till flera tillfällen. Men jag har också ett litet spritkök som man bara kan ta och ställa en vanlig kastrull ovanpå. Och det här är också ett väldigt bra lösning om man tänker att men jag vill inte ha ett helt spritkök, jag kommer aldrig använda det, men jag vill ha en krisberedskap. Då kan man köpa en sån liten sak och så har man tryggat upp sin förmåga att kunna värma mat hemma. Det tredje jag har som värmekälla för matlagning, det är en BioLite. I den här så kan man lägga ner kvistar eller löv, kottar som man hittar där man befinner sig. Och den gör att det är lätt att elda material, även om de inte är snustorra. Och då får man värme, man ställer en kastrull eller stekpanna ovanpå. Och parallellt med det så skapas det också energi genom värmen så att du kan ladda din telefon eller koppla in en lampa. I min krislåda har jag också en brandfilt, för när vi blir många som kommer börja laga mat, kanske inomhus, så ökar risken för bränder. Och därför är det bra att man har en brandfilt i sin prepplåda så att den alltid är inom räckhåll. I min krislåda så har jag också kåsor för att vi ska kunna äta och dricka det vi tillagar. Och sen så finns det också tändstickor för att kunna tända maten eller tändare och tändstål.
I min prepperlåda så har jag som nödmat en chokladkaka, russin och kaffe. Och där handlar framför allt om att hålla humöret uppe när man får igång sin krisberedskap hemma och lyckas skapa andra möjligheter att få mat på riktigt längre fram. I mitt hus har jag också ett matförråd. Men innan vi tar oss en titt på det ska vi göra en sväng till Rotare-föreläsningen i Borlänge som vi besökte i förra programmet. Och vi ska ta oss en funderare på vad som händer de allra första minuterna när en kris inträffar och hur vi då reagerar. Så vad gör du när du tappar fästet i en kris? Ja, många drabbas ju av panik eller stark oro. Vet inte hur man ska hantera det. Men ni ska få ett konkret verktyg av mig hur man kan hantera en kris när man ställs inför det. Och det är den regeln som kallas för stoppregeln. Och den finns med i boken också här. Och det är en minnesregel man kan lära sig. Man kan använda den vid en trafikolycka. Man kan använda den i vilken situation som helst när någonting helt oväntat kommer till sig. Då tänker man stopp som handen. Och så börjar med S. Stanna. Tänk, observera, planera och sen på, agera. När man känner att nu vet inte jag vad jag ska göra, pulsen drar iväg med en. Jag blir jäktad, jag blir stressad, jag blir orolig, jag håller på att fatta dåliga beslut. Då ska man stanna upp, man ska tänka till. Man ska observera, vad är det som händer egentligen? Man ska ge sig själv andrum att planera. Vad är bäst att göra? Och sen ska man på det. Undersökningar visar att 65-85% av människorna fattar dåliga beslut i mötet med en samhällskris. Man tar irrationella, destruktiva sådana. 10-15% eller upp till 25% fattar riktigt dåliga beslut som är ordentligt skadliga. Och bara 10-15% fattar bra beslut i händelse av en kris. Och skillnaden ligger i vilka som har en mental beredskap före och vilka som inte har det. Och du kan hjälpa dig själv genom att tänka stopp. Stanna, tänk, observera, planera och på det. Det kan ju inträffa att du omedelbart behöver lämna ditt hem. Det kan vara på grund av en brand eller att ett flyglarm ljuder. Och då är det bra att ha en utrymningsväska. Som du snabbt kan ta med dig. Och här har du din legitimation, dina pass, viktiga extra mediciner för några timmar eller dygn och extra bilnyckeln så att du kan ta dig också vidare. Välkommen till mitt matförråd. Det bygger på devisen av att ha mer av det man vanligtvis är van att laga och tycker om att äta. För det är också viktigt i en kris att få det så likt vardagen som möjligt. I mitt matförråd så har jag extra mycket av socker och vetemjöl och havregryn. För det kan man både baka och äta på olika sätt. Det finns ris och nudlar som är lättillagade och som gör att man också kan ta tillvara vattnet när man lagar maten. Jag har alltid extra tacobröd för det går att göra mycket av det. Och liksom en del baskryddor, extra olja, ganska mycket tomatkross, en del konserver, olika typer av dryck så att man kan variera sig utöver maten. Liksom havremjölk, för det håller länge och är ganska lik vanlig mjölk. Här nere så finns det också mycket pasta, liksom salt och lite andra specerier. Och i plastlådor lägger man sådant som har papper omkring sig så att det inte drar till sig fukten. Det finns också en del sylt och smaksättare, liksom bönor. Och kex. Och inte att förglömma så finns det godis och choklad. För det håller gemenskapen och glädjen uppe.
En del mat hinner ju att gå ut gällande bäst före datumet, men den allra mesta maten den håller en god tid även efter det. Men för att organisera det hemma hos mig, så när maten antingen börjar bli så att säga efter datumet eller har passerat det, då ställer jag den längst bort på den här hyllan och försöker äta upp det. Och därför ligger nu lite olika typer av matvaror här som har gått ut. Och jag vet att majsen är på väg att gå ut, och därför har jag placerat den här nästintill. Och så har jag koll på datumen. Ja, så ser mitt matförråd ut. Men tänk på att först äta ur kyl och frys ifall strömmen gått. Alldeles strax ska vi kolla på vattenförvaringen, men först vill jag prata lite om de allra minsta i familjen, barnen. Hur pratar vi med dem om en samhällsstörning, och hur kan vi förbereda dem för en kris? Hur ska man tänka kring barnen och krisberedskap? I vår familj så har vi valt att involvera dem, både i inköpen och samtalen. Därför att barn, de möter nyheter som skapar oro, och det är bättre att de får prata i lugn och ro med sina föräldrar och känna att men här finns det någon som har tänkt till. Jag behöver inte vara orolig. Det finns en plan. Det tror jag skapar mer trygghet än oro att så att säga tänka att jag ska inte berätta, för tänk om de blir oroliga. Min dotter, hon går i skolan många kilometer bort och behöver varje dag ta bussen in till stan. Vad händer om hon inte kan komma hem på grund av att kollektivtrafiken, elektriciteten och mobiltelefonerna inte fungerar? Den frågan är viktig att ställa sig och fundera. Hur ska mina barn agera om de inte kan komma hem som de är vana vid? Min dotter har därför alltid med sig en egen liten prepperväska som ligger i hennes skolväska. Och i den så finns det några saker som vi tycker är viktiga för henne. Det finns en ficklampa. Det finns en energibar. Det finns tändstickor. Värmeljus. Ett plåster. Och en tampong som är bra för att kunna göra upp en liten eld för att skapa värme om det skulle behövas. Och slutligen, i tändsticksasken så ligger också pengar som räcker för en taxiresa hem dit vi bor. Vatten är ju centralt i matlagningen. Men hur kan vi förbereda oss inför en situation där det inte finns vatten i kranarna? Vårt vattenförråd har vi i matförrådet. En vanlig fråga är, hur länge håller vatten som man förvarar hemma? Det finns inget lätt sätt att svara på den frågan. Det kan vara allt från några veckor till många månader. Men det finns några saker man kan göra för att se till att det håller längre. Hemma hos mig så har jag placerat vattnet i vårt matförråd, för det är där som det är mest stabil och kyligast temperatur året om. Och då har jag lagt fulla dunkar under en sopsäck, och så skriver jag datum när det senast är bytt. Och jag byter vattnet 2 gånger per år. Jag byter vattnet innan vinterstormarna i december och sedan innan sommarmånaderna i juni. Och tipsen är att tänka 3 liter per person per dygn. Så man tar antalet människor och sen så tänker man efter. Vi i vår familj har 80 liter vanligt vatten hemma året om. I olika dunkar som man orkar bära. Och så ser man till att man fyller vattnet så högt upp man bara kan, så att det inte finns någon luft kvar. Och ett tips för att få till det så, det är att när man fyller vattnet, flaskan och dunken, så håll den lutad, så kommer du få i mer vatten och skruva på locket sen. Och när du sedan vrider tillbaka den, då finns det nästan ingen luft kvar, vilket gör att det kan hålla längre. Här ser ni en pytteliten luftbubbla. Som ni ser så finns det olika storlekar på vattendunkarna, och inga sådana här 20-liters, 25-liters dunkar. För de är väldigt svåra att hantera för de allra flesta. Så vi har mindre och sådana på 10 liter. Se också till att du har med dig kranar som du kan sätta på, så att du kan få ut vattnet på ett smidigt sätt. Och kom ihåg, det är väldigt bra att också förvara vatten i frysen. Det är bra av olika skäl. Det sänker energikostnaden. En full frys drar mindre ström än en halvfull frys.
Det andra är också att skår strömmen så får du som kylklampar i din frys så att den håller också längre och det vattnet håller sig friskt under en god tid framöver. Se till att du bara fyller upp flaskan då på 3/4 så att det kan expandera utan att gå sönder. Om du har ett trängre hemma så ett bra tips är att fylla vatten i små PET-flaskor som man kan ställa bakom bokhyllor eller på platser där det faktiskt finns hålrum. Och på så vis kan man få in ganska mycket vatten även om man har ett lite mer trångbott eller många människor som ska ha vattentillgång. Placera det sedan så mörkt som man kan. Så har i alla fall det här vattnet, vet jag, klarat mer än 9 månader. Ett tillfälle så provade jag att dricka 1 liter och se hur det gick, och det gick alldeles utmärkt. Och det här kan man sedan komplettera för sin egen trygghet skulle man vill med sådana här vattentabletter som man kan lägga ner om man känner sig osäker. Om vattnet luktar illa så prova att först hälla upp det i en karaff och vispa om och se om det smakar bra efter en stund. Smakar det inte bra eller det verkar simmigt på något vis, så var försiktig. Se till att du kokar det så att det får stora bubblor. Eller lägg ner en vattenreningstablett. Var varsam med vattnet så att du inte drar på dig någon annan magsjukdom parallellt som krisen inträffar. I det här programmet har vi talat om att hemmet är den viktigaste trygghetspunkten vid en kris. Om vad man behöver i sin krislåda för att laga mat, om hur man ska lägga upp sitt preppingmatförråd och om hur man kan förvara vatten inför en kris. Dessutom har du fått reda på vad du ska ha i din utrymningsväska och lärt dig om stoppregeln. S som i stanna upp och klargör för alla att det finns ett problem. T som i tänk igenom och berätta vad du ser. O som i observera risker och vilken hjälp som finns. P som i planera, sprid kunskapen till alla och samarbeta. P som i på, gör det du tror är bäst och håll dig till planen. I nästa program ska vi prata om hur vi håller värmen och tillreder mat om det blir elavbrott. Ha det gott fram till dess.